bussepojken här har kommit hit och satt sig i soffan. Amadeus och Filippa, vad roligt att ha er här. Det är ju, livet består inte bara av vinster, utan ibland är livet hårt och knöligt också. Och det fick Socialdemokraternas förra partiledare Håkan Juholt känna på. Nu till Lucia vill vi ge tröst till honom och alla andra som känner sig kränkta och påhoppade. Och att de får känna sig lika älskade, omtyckta och behövda och ihågkomna för alla, allt för det bra de gjorde. Till Lucia vill vi krama om alla som har fått bära törnekronan. Så ha en trevlig fortsättning på dagen.